Det är tisdag den 2 mars och ni tittar på Bara Nyheter. Och lite av det vi kommer att prata om på kväll är följande. Gymnasieelever i Stockholm har fått vaccin och närmare 900 kor kan behöva avlivas efter att ha varit fast på en båt till havs i över 2 månader. Och så mardrömsåret för unga som står utan jobb och med ångest inför framtiden nu i coronatider. Psykologen ger sina tips. Det och mycket mer. Vi börjar med att berätta att elever som går vård- och omsorgsprogrammet på Åva gymnasium i Täby nu har fått vaccin mot covid-19, det rapporterar Mitt i Sollentuna. Det för att de ska kunna gå ut på praktik nu under våren. Den första dosen gavs i januari och snart så ska alla elever ha fått dos nummer 2. Vaccineringen är utförd på uppdrag av Region Stockholm och skolan har inför vaccineringen fått skriva intyg på att eleverna har rätt att bli vaccinerade med krav att de måste fyllt 18 år och gå det tredje året på utbildningen. Samtidigt så rustar Åre polisen för en anstormning av skidturister nu när det har blivit stockholmarnas tur att ha sportlov, det rapporterar TT. Bland annat så ska polisen fokusera på coronarelaterade insatser som att ingripa vid utspårade fester. När krogarna stänger tidigt så ser man en ökad risk att festandet fortsätter i stugorna istället, vilket kan vara ett brott mot ordningslagen eller pandemilagen. Förra veckan när södra Sverige hade sportlov så sågs en ökning av virusfall i regionen, men enligt smittskyddsläkaren så är det inte skidturismen som står för ökningen utan folk som umgås med andra än familjen. Närmare 900 kor har i månader befunnit sig på ett fartyg på Medelhavet utan att välkomnas av något land för försäljning. Detta eftersom det funnits farhågor om att djuren burit på en insektsburen virussjukdom som heter blåtunga. Exporten skulle gå från Spanien till Turkiet, men när Turkiet inte tog emot djuren så har fartyget efter flera om och men nu fått lägga till i spanska Cartagena. Enligt landets jordbruksmyndigheter så mådde korna bra från början, men menar nu att djuren farit illa av den långa färden och därför måste avlivas, det rapporterar AP. 22 kor tros redan ha dött till havs och enligt djurrättsaktivister så har korna levt under helvetiska förhållanden ombord på fartyget. I fredags så kidnappades 279 skolflickor från en statlig skola i Zamfara, Nigeria, och det av ett 100-tal beväpnade män. Nu så har de alla släppts fria, det meddelar delstatens guvernör till nyhetsbyrån AP. Enligt guvernören så ska ingen lösensumma ha betalats ut. Attacken är den senaste i en rad skolkidnappningar i landet. I lördags så släpptes 38 andra elever som kidnappats från en internatskola i delstaten Niger i mitten av februari. Det rapporterar Sveriges Radio. Stora delar av världen har ju stängt ner på grund av coronapandemin. Nu så visar statistiker från FN att nedstängningarna, som bland annat lett till begränsad sjukvård och stängda skolor, har kostat 2,5 miljoner liv, vilket är lika många liv som sjukdomen covid-19 skördat, det rapporterar SVT. Anmärkningsvärt är att 9 av 10 som dött av corona är över 60 och bor i den rika hälften av världen. De som dött i restriktionernas fotspår däremot är i huvudsak unga i fattiga länder. De vanliga dödsorsakerna är död i barnsäng och spädbarnsdöd. På grund av restriktionerna så riskerar också 13 miljoner flickor att giftas bort mellan 2020 och 2030 enligt UNICEFs rapport. Även hbtq-personer och andra minoriteter har drabbats hårt när man har tagit chansen att trycka till dem ordentligt i coronans namn, det säger professor Anna Maria Ekström till Expressen. Och i Sverige så vittnar många unga om stor ångest efter ett år i pandemins spår. Enligt en studie som gjordes förra året av Uppsala universitet så är de som mår sämst mentalt i åldern 18-30 år. Framtidsplaner har fått skjutas upp och många har förlorat sina jobb. En av dem som förlorade sitt jobb efter studenten var Sanna Moradi. Hon har varit tvungen att ta sparade pengar för att överleva som arbetslös under pandemin. Det har ju verkligen försenat mitt liv. Gjort stora förändringar i min vardag. Det slutade med att jag låg i sängen och hade otroligt mycket ångest. Jag var så rädd att jag skulle liksom sitta hemma och vara arbetslös. För det var det sista jag ville efter gymnasiet. Min dröm var att jobba och sen resa runt och sen börja med plugget. Sanna, hon har nu fått jobb och berättat att hon mår bra. Och så här säger psykologen om hur man ska tänka om man har ångest i dessa tider. Jag tror ju att i den här tiden att vi ändå kanske också bli lite duktiga på att sätta vårt eget lidande i perspektiv. Det är ju något man har satsat på och det blir ju både kanske frustrerande och lite sorgset att,
att inte få göra det just nu. Om det här väcker ångest och nedstämdhet, då kan man ju också ta till de strategier som hjälper vid ångest och nedstämdhet. Att försöka hitta aktiviteter där som man mår bra av. Fysisk träning, superviktigt. Och det är ju, kan man säga, tillfälliga lösningar. Det är klart att det inte löser problemet, men det hjälper den att stå ut i den situation som är. Och de tipsen från psykologen sätter också punkt för programmet ikväll. Tack så jättemycket för att ni kollar på oss. Vi är tillbaka igen imorgon som vanligt.